En tjej med snygg häck och hyfsat stora bröst. Jag märkte det inte först. Men de flesta av mina klasskamrater tittade lite konstigt på mig. Och de flesta tjejerna fnittrade, tänkte jag. Bara jag inte fått stånd. Jag kikade ner mot mina brallor. Då såg jag att min snopp fäste sig. Det här är ett problem som är skönt att slippa faktiskt. Ja, det kan jag förstå att det är, för att det här händer de flesta.